Här har vi en monospacis på Primusgatan 62 vid Läsingen. Försök med 64 nu. Åh, den var ju fin. Vi börjar med att åka ner till K-våningen. Primusgatan 62. Mot sen en röd kod. Mm. Jag provar den på 64, för där vill jag in och åka också. Jag slutar göra porträtt bild på Adde. Så kör jag noll, eller får nu ta mitt batteri slut. Finare än Håkans mall. Lite dunk ljud när startar. Powered by Kone Ekodisk. Konstig placering på knappen, det är sånt här annars. Det är ju bara bra. There it goes and that's it.